Ja, Dejan, vi spelar mot Elfsborg på hemmaplan i en för oss obetydlig match. Hur känns det att starta en sån match? Ja, känns match som match. Visst, den är ingen betydelse, men vi vill alltid vinna och vi vill göra vårt bästa. Så. Men det är väl som det är i år. Det vill sig inte. Det är bara att göra sitt bästa och få det här året överstökat så vi kan börja om på nästa år. Jag tyckte ändå att spelet såg bra ut i första halvlek. Vad sades det i omklädningsrummet, att ni skulle fortsätta på samma sätt? Ja, i princip. Kanske skärpa oss lite i avgörande lägena vid målet. Men annars såg det bra ut, men de fick bättre tryck på oss. Och, ja, de får ett snabbt 2-1 mål och sen lever de på det. Och sen får de 3-1. Och sen... Det känns som att vi sänker oss vid 2-1. Det känns som att de tar över och då är det rätt kört. Det känns som att vi inte har den mentala styrkan i år. Och... komma loss från det. Känns det uppgivet så fort vi åker på ett baklängesmål? Så det känns för dig? Nej, inte uppgivet, men ja, det har varit jobbigt. Det är jobbigt. Man märker att vi går ner oss mycket. Sen vad det beror på, det vet jag inte. Okej, tack dig igen.